Som sagt, damernas den totala världskuppen ska delas ut just nu. Vi ska börja med damerna. De sex bästa kommer för att gå fram. Och på sjätte plats då från Norge har vi Kristin Steira som kniper sjätte platsen. På femte plats, även hon från Norge, är Heidi Weng. Kniper femte platsen. Och från Norge då, på fjärde platsen då, blir Marit Bjørgen som tidigare har fått pris här idag som segrare i den här minitouren. Men på tredje plats, då blev det inte norsk. Det blev amerikansk istället i form av Kickan Randall som kommer få ställa sig på podiumet och tar tredje platsen till lika också. Världscups segrar innan den totala i sprint också den här säsongen. Men det blir norskt på andra plats i varje fall. Hon heter Therese Johaug. Kommer in farandes förstås på scenen. Och ställer sig på andra platsen. Härligt, Therese. Och då totalt segrar innan den här säsongen i Ora. Hon är på plats. Hon representerar Polen nämligen. Hon heter Justyna Kowalczyk. Här kommer hon. Avstod som sagt dagens tävlingar. Men var kvar förstås för att ställa sig allra högst upp. Och få ta emot denna titel som total segrarinna i världscupen längdskidor 2012-2013. Grattis Justyna Kowalczyk, grattis Therese Johaug och grattis Kickan Randall säger vi till de topp tre tjejerna som står där på pallen. Ja, vi kan säga grattis till Bjørgen, Weng och Steira också förstås. Medaljerna delas ut. Trean först. Förstås. Och det är Kickan Randall som tar emot den tredje platsen. Riktigt strålande säsong från amerikanskan. Och så då Johaug kniper andra platsen som vi tidigare sa. Och har ju ett annat VM-guld också. Och den segrar innan har också imponerats med över 2000 poäng den här säsongen. Kommer nu att få ta emot den statuett som delas ut för denna totalseger i världscupen 2012-2013. Grattis Justyna Kowalczyk. Så ska vi förstås höra den polska nationalsången. Thank you.
polsk nationalsång för Justyna Kowalczyk alltså. Som har vunnit. Oops, tappar hon också checken. Det går bra. Upp på pallen igen. Det gäller att stå kvar så länge som möjligt förstås. Och som ni hör Wacke säger, som vinner för fjärde gången i rad det totala världscupstiteln Justyna Kowalczyk. Så ja, fick vi upp 33 på högsta positionen också. Ja, men det är inte annat än att man gläds åt de här tjejerna. Man vet hur otroligt många träningstimmar de lägger ner under en säsong. En försäsong. Räknar med ungefär mellan 800 och 1200 träningstimmar ligger de här tjejerna på. Lite individuellt beroende på hur man räknar sina timmar förstås. Det kan, vissa väljer att även räkna uppvärmning i träningstimmar och vissa, ops, den där var ju snygg, Therese. Ja, det var ju inte riktigt som hon hade övat på att kasta blommor förut. Det borde hon ha gjort, för det har hon gjort förut. Men rakt tillbaka istället för Therese.